Hej och välkommen till en video. Vi ska spela kommer tre med Anna. Hej! Bajs! Men vad gör du? Och det är en kristen video, så inga svordomar tillåtna. Okej. Det är så att du vet det. Vad sa du? Ingen. Okej. Okay. Vars i pipbrottan tog det vägen? Alltså, ska jag döda mig? Jag vet inte vart du är. Vi kollade på mitt skärm. Och just det, vi sitter i bredvid. Anna! Jag är helt säker på att du vill försöka döda mig. Jag har inte ens skjuter dig igen, men när jag gör det så kommer du att dö! Oj, vad jag dog! Vänta, jag måste vinkla datorn. Ja, alltså, vi kör typ såhär lång, måste jag. För tills det går innan så kommer vi köra lite grann mot varandra bara. Då blir för klockan. Aj, Anna, sluta, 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 Anna, sluta. Måste säga en sak innan jag... Aj, jag går upp i luften! Jaha, bugg. Anna, alltså, vänta, vänta, så still, så still. Åh, nu var jag upp i luften igen! Är... Men så still, Anna! Sluta, jag försöker bugga! Är det sista ordet vi säger när jag dör? Du flög typ 8 meter. Sluta! Och drugs! Nu kommer ju våra föräldrar vara med i filmen. Här är jag! Alltså. Three sticks, the no scope. Oh, jag såg dig. Det hade jag inte klarat av ändå så. Om det hade varit en three sticks. Jag är ju ändå för pro för att inte klara av det så. Varför ska man försöka? Va? Du är ett kul med det. Vadå? Är det helt fysiskt? Det bra är att jag kan ju se Annas skärm, men hon kan ju inte se min. Men sluta! Bra är att jag kan bugga, men det kan inte du. Jo. För jag buggar. Och det är jätteirriterande för... Jag ser det ingenstans. Ruscha, ruscha! Alla har tagit, var står ni vägen? Jag vill inte veta. Du är borta. Love you! Ah! Det där blev så bra! Jag kastade ut din kropp. Jag ser ju Annas skärm. Varför var hon exakt lite vinklad? Sluta! Nej, bajs. Och nu ursäkta för ljudet, för det är våra föräldrar som spelar musik! Åh, oh, bollar! Där har vi dödat varandra. Nice. Våra föräldrar spelar musik i bakgrunden. Så det blir typ lite irriterande. Bara så att ni vet vad det är för ljud. För men vet vi att det blir inte... glada om du är ute och hör det. Hallå? Gud, jag såg inte! Jag har en M4A1
Och jag har en Uzi. Sanna gubbe. Sanna gubbe. Bara så att ni vet så är en gubbe. Sluta gubbe. Gubbe, sluta. Gubbe, sluta. Sluta! Ha! Jag ser! Ni skulle sett Annas blick där. Åh! Det var här! Du är sexa no-scope! Du är sexa no-scope! Kilo till! Du är sexa no! Jag dog i hålet. Va? Love you! Men! Yes, jag fick ingenting! Jag kommer! Så, jag är på ditt team nu. Nu börjar matchen, för det är någon... Aj! Någon heter Nemmed. Nästan halva video har typ gått. Va? Nej, jag skämtar faktiskt. Vadå? Alltså, jag menar det typ... Oh, yes, jag har den! Herregud. Jämmer. Nu... Nämen. Anna. Håll på mig själv. Anna, vi kan ju fixa det nu för vi kör inte. Men, åh, jag hade nyss fått en asläge på vapen. Jag vann! Nu kör vi. Nu måste vi vinna här. Tro mig, vi är väldigt målmedvetna. What God! Han är här! Vänta! Erik, spring! Jag kommer! Mm, vad? Jag fick honom, Erik! Ja, håll... Nej, vänta! Döda han inte! Vi låter andra gå. Okej, jag fick det. Alltså, den här killen är ingen pro, definitivt inte. Men han är ju nybörjare. Kolla vad jag irriterar honom! Vänta! Irritera honom! Om man läfter så är det ditt fel. Jag flög typ en mil upp i luften. Allt grymt. Alla var vi döda igen. Det var så roligt. Han dog i luften. Coolt. Det roliga var ju när ni dog. Alltså gud. Vi båda bara sprang mot varandra och så bara pooh. Alltså jag... Nu har det gått 8 och 10. Klockan är 17 och 19. Det känns lite fel bara. Vars är min morot, hade jag på att säga. Yes, jag ser dig! Du dödar inte. Snygg jupa. Va? Vad var det? Inget. Inget. Jag ser honom! Au, så ser jag. Bajskorv! Rysigt! Åh, vart skulle man vara? Jag tyckte han var här. Jag med! Han lyfta. Fegis! Yeah. Jag vill inte spela med. Bajsäge. Bajskojv. Kojv. Det Va? Är det något? Ja. Jag hörde inte i alla fall. Åh, jag är så sugen på att bara headshoppa. Vad gör du? Jag hoppar runt och irriterar. Det är det inte. Du är inte så irriterad som du tror. Ja! Jag hoppar bakom dig! Nej, du skulle åka utanför spelet.
Det var oh, ingen fredag. Jag ville försöka landa på trädet men min framknapp fungerade inte. Anna, jag, som du sa, jag var irriterande. Åh, oh, någon joinat fast. Ja, oh, du och jag, du och han, någon annan är på ett annat lag. Anna, någon joinat, joina mig! Yay! Jag dödade dig, Anna, jag dödade dig! Wohaha! Ha! Det stod också ECP mittisk kill. Det stod CXSV. Vad betyder det? Aj, han var faktiskt ganska bra! Jag är swag! Va? Vi borde bara, va? Aj! Han är bra! Och med bra, hur bra menar du? Typ, åh vad bra! Eller typ, bra. Bra. Jaha, typ bra. Alltså inte typ, åh, bra, utan typ bra. Det beror på hur man säger. Knäller. Fattar du? Är han typ, åh, oh, åh, oh, herregud, du är så bra. Okay. Eller är han typ, okej. Okay. Hej. Kom så buggar vi ut. Vänta, jag... Vad har sån här? Åh, jag fick han! Jag gjorde en buggskjut. Jag kommer här. Shotgun! Jag har den. Så vad vill du göra? Vad ska jag äta då? Ja, men jag är mycket bättre än dig. Åh, herregud, han kom bakifrån. Han kom bakifrån. Dog jag? Jo, någon dödade mig. Men nu måste jag avsluta den här episoden. Den läggs ut på min kanal. Så vi ses i nästa.